Av varje vers så kommer liksom sådär grejer som publiken ska så upprepa. Alltså sjunga med som att ni är fulla och skrål. Det är skit. Fan vad gött! Tjena assistenten, jo du förstår. Det är samma visa idag som igår. Jag behövde ståla till en fika och en macka. Får jag oss en tia, ja då ber jag att få tacka. De sociala nämnderna som lovade svär. Att inte köpa brännvin för pengarna sa Per. Ja, att inte köpa brännvin för pengarna sa Per. Exakt. Nix sa assistenten hårt och brutalt. Inte ett rött öre blir här utbetalt. Här hjälper varken böner eller klagosånger. En spänt i tunnelbanan och två matkuponger. Och kommer du imorgon så kom i nyttigt skick. Ja, kysste mig i häcken, sa Bona Per och gick. Ja, kysste mig i häcken, sa Bona Per och gick. Jag mötte Per i tunnelbanestation. Och sen han förklarat sin situation. Så åkte vi tillsammans södra tunnelbaneleden. Och kom så småningom fram till den gyllene freden. Och när vi väl suttit i några timmar där. Jag inkommer assistenten som hade lovat här. Jag inkommer assistenten som hade lovat här. Tjena assistenten, välkommen hit. Sade Per och doftade påtaglig sprit. Usch, sa assistenten med en moderat betoning. Tänk att få se Per i denna syndens boning. Vem kunde tro du hade råd med sånt här? Ja, det ska du ge fan i, sa bonaren Per. Ja, det ska du ge fan i, sa bonaren Per. Sist vi såg som här så var jag asocial. Men nu så är jag hemma i fredens lokal. Här är vi alla lika goda ska du veta. Magra och tjocka och beniga och feta. Och kan du bara pröjsa är du en ärans man. Och kan du inte pröjsa så snacka med han. Ja, kan du inte pröjsa så snacka med han. Och han, det var ju då jag som satte bredvid som... Eftersom jag som hade pengar så fick jag stå för kalaset. Så det blev så här att Per och assistenten och jag, det blev tre. Vi söp på min bekostnad medborgare. Så är det nämligen inom det sociala. Att kan ej den ene så får någon annan betala. Och det gör detsamma vem som blir finansiär. Skål för kapitalet som bolar Per. Jag står